Jag heter Kristin Wide och jag är 26 år gammal. Idag ska jag sjunga här på Live-karusellen. Min musiktyp är cover med lite pop i det hela. Jag tycker Live-karusellen är bra för att där kan man utvecklas lite som musik och artistbranschen liksom. Ja. Felicia Hai och jag är 19 år gammal och jag håller på med musik, gör jag. Jag har varit producent och låtskrivare innan men har nu startat mitt egna artistprojekt. Idag då så är jag här tillsammans med Studiefrämjandet och ska helt enkelt spela lite av min musik helt enkelt. Som jag framöver kommer släppa. Så att ja, jag hoppas att ni kommer vilja lyssna på mig då. Hejsan, Jordan Ames här från Folkets hus i Uddevalla. Precis spelat här på scen åt Studiefrämjandet här. Jag är singer-songwriter. Vi är flera här ikväll och som ska spela vid 9 olika akter. Jätteroligt, många olika genrer. Själv spelar jag egna låtar, skrivit själv och mycket brittisk inspiration, mycket 90-tal och mycket, mycket blandat. Det är jätteroligt att spela på scen, alltid framför publik. Live-karusellen är viktigt för att man får en chans att uppträda på scen som man inte hade fått i vanliga fall. 3 spelningar kör vi. Vi kör en i Uddevalla, en i Trollhättan och en i Vänersborg. Så vi får träffa lite olika publiker och spela på olika scener och öva helt enkelt på att spela live. Jag kallas för Siken och jag är en jag jobbar för Studiefrämjandet här ikväll då på Live-karusellen som en artistcoach kan man säga då. Så att alla artister och band som uppträder här kommer jag kolla på ikväll och så kommer jag skriva ner lite till varje artist och lite vad jag tyckte, vad de kan tänka på till nästa gång för att förbättra sitt uppträdande och sitt musicerande, lite som jag tycker då. Jag har en ganska lång bakgrund inom punken framförallt då, har spelat i massa band och sådär. Och har egentligen varit ute och lirat ganska så mycket genom åren.
Så att jag har lite peiling typ på vad jag ska kolla efter och sådär. Så hoppas jag att jag kan hjälpa de här artisterna framåt i sina karriärer och drömmar. Men också så hoppas jag att alla här får en god kväll. Det kommer jag ha i alla fall. Skål! Tjena, tjena. Tjena. Heter jag, men går under artistnamnet som Joe Singh, i mitt egenskapade namn. Och jag är väl här idag för att vill testa på liksom lite mer musikliv. Ja, min musik började väl komma fram mer och mer under pandemin, känns det lite som. Och man fick liksom en möjlighet med tanke på att du fick kunna isolera dig ganska mycket. Och då spenderade jag min tid mest på att spela gitarr och musik och sjunga. Det var bara kul. Så det här är bara mitt sätt att bara komma ut och min lilla musikgarderob, kan man typ säga. Så att jag vill bara testa mina egna vingar helt enkelt. Se hur det går och packa av någonstans. Och det är väl det jag var här för idag framförallt. Att testa mig själv och bara uppskatta möjligheten som finns. Och min musik vet jag fortfarande inte hur jag ska kategorera. Fast jag har fått frågan 1000 gånger så vet jag fortfarande vad jag ska göra. Utan för mig är det bara att jag hittar en melodi, jag hittar en känsla. Och så försöker jag väl få ut någonting från den känslan. Och hur det beskrivs, hur det uppfattas och hur det låter. Ingen aning, vilken takt, ingen aning. Det bara kommer fram som det gör, så jag vet inte riktigt hur jag ska kategorera mig själv, ärligt talat. Tacksam för att det här möjligheten finns. Att man liksom bara kan, hej, jag är super, komma och spela, så fick man komma hit. Så var det för mig i alla fall. Det var bara kul. Så jag är bara tacksam att träffa annan likasinnande också som gör som samma sak som jag gör. Att man provar sig själv och man märker att många är nervösa. Att det inte bara jag, vilket är också väldigt, väldigt skönt att se. Det är inte bara jag. Att man liksom gör det tillsammans. Det är bara kul, så jag är tacksam. Just nu bara släppt en låt på Spotify under mitt artistnamn Joe Singh. Det kommer komma mer. Det är bara att jag är bara löjligt dumt, barnsligt kritisk just nu och massa bara små fel och små peting som jag hoppas att vi ska bara kan släppa taget om. Så det kommer mycket, mycket mer. Annars har vi säkert en 50-60 låtar som egentligen är redo för att spelas in, men det är bara jag som är velig just nu. Man var ju här som barn, både lyssna på musik och så var det någonting mer, jag inte kommer ihåg vad det var. Så det är bara coolt att liksom se den här platsen med nya ögon nu till ett sätt. Med tanke på att nu var det jag som var lite rampljuset och var i fokuset och inte var någon som bara var här och tittade. Så det är alltid coolt att liksom vara på samma plats men helt annorlunda plats på ett sätt. Så det är bara kul och sen ser jag liksom att det här ändå finns ändå lokalt och det borde användas mer. Känner jag bara, för här finns bara potential. För det här är någonting som alla behöver älska, så att min musik. Jag heter Kristoffer Tönnäng och spelar i bandet Abandon Agony och vi är från Trollhättan och vi lirar melodisk dödsmetall. Och det är skitkul att vara här idag och det är första, jag har lirat i tidigare band och lirat i Uddevalla, men det här är första gången på Folkets Hus. Så att det ska bli superkul och det ska även bli kul att se de andra som ska spela här också och få ta del av deras andra vända, så liksom för oss, och det är vårt andra gig idag, så att vi är supertaggade.